vårt library är en samlingsplats med alla de assets som vi har till ett projekt. Alla saker som finns i projektet, det kan vara bilder, det kan vara vektorgrafik, det kan vara ljudeffekter, knappar, filmer, allting som gör upp ett projekt finns i vårt library. Jag har min library-panel här borta och jag tänkte vi kan ta och lägga till lite saker i vårt library. Vi kan lägga till saker genom att under filemenyn trycka på import, vilket ger oss två val. Import to stage och import to library. Import to stage kommer att importera sakerna, lägga dem i ditt library och en kopia ute på scenen. Dessutom så kan vi säga import to library som helt enkelt bara matar in sakerna i ditt bibliotek, i ditt library. Vi tar och importerar saker till library. Jag har här förberett lite saker så vi tar och lägger till några grejer som vi har här. Flash får tänka en liten stund och sedan så dyker det upp här borta i vårt library alla de saker som finns. Det är fem stycken grejer som jag har importerat. Det är fyra bilder och ett ljud. De här sakerna som ligger i vårt library dyker upp med namn här, men mer info finns om vi drar i den här. Drar vi bort den här menyn lite grann så kan vi dessutom få fram att de är använda noll gånger, datum när det modifierades och vilken typ som de är. På titeln här uppe kan jag sortera om jag till exempel vill sortera på hur många gånger olika saker är använda så klickar jag på Use Count. Vill jag sortera dem på när de var modifierade så trycker jag på den här listan och får då en omsorterad lista på när de modifierades. Jag kan också gruppera dem ihop efter typ eller efter namn. När ni har hållit på och jobbat en liten stund så vågar jag lova er att ert bibliotek kommer att innehålla mängder med saker. Jättemycket saker kommer de att innehålla. Att hålla ordning i sitt bibliotek blir viktigare ju fler prylar du har i biblioteket och man kan med väldigt enkla medel skapa sig lite ordning och reda i sitt library. Genom att högerklicka någonstans här så kan vi förutom att skapa nya symboler och grejer det var inte det jag skulle göra. Jag skulle ta och skapa katalog, så var det. På samma sätt som vi kommer att märka att man i tidslinjen kan skapa kataloger så kan man även i sin library skapa kataloger. Här har vi en ny knapp som säger New Folder. Om vi trycker på den så skapar vi oss en katalog. Vi kan ge den ett namn, exempelvis djurbilder. Jag har en bild på en hund, en noshörning och ett lejon. Jag kan ta och markera de här tre bilderna och dra och släppa dem på katalogen djurbilder. Efter det är färdigt så har jag en katalog som jag kan veckla ut. Den katalogen innehåller djurbilder. Låt oss säga att jag vill ha en katalog för ljudeffekter. Jag tar och trycker på New Folder. Skapar en katalog som heter ljud och drar mitt ljud in i den katalogen. För att skapa en katalog kanske som jag vill lägga bakgrundsbilden i så kan jag skapa en katalog som vi kallar för övriga bilder. Och så drar jag den här bakgrundsbilden in i katalogen övriga bilder. Än så länge så ser det inte så fantastiskt ut eftersom vi hade ungefär lika många grejer som vi nu har kataloger. Men jag lovar er att när projekten växer så kommer ni att vilja ha kataloger här. Kanske vill vi ha kataloger med knappar, kataloger med olika tweens och så vidare och så vidare. Va? Så skapa kataloger och mata in era assets i kataloger. Det gör att det blir så mycket lättare att hitta det sen. Låt oss säga att vi tar och markerar någon. Tar och förminskar ner den här lite igen. Vi har ett lejon markerat här.
Jag ser att det är ett lejon. Jag kan nu gå ner i den här. Strax bredvid där vi skapar en ny katalog så finns det ett litet i som det står properties på. Om jag trycker på den här propertiesen så ser jag lite olika saker som gäller för den här bilden. Jag ser var den ligger i början. Jag ser storlekar på den här. Jag ser vad det är för typ av komprimering som kommer att användas när jag väl exporterar ut den. Jag kan, när den väl ska exporteras ut, kan jag välja vilken kompressionsratio jag vill ha. En skala mellan 0 och 100 är detta, och det är då den procentuella kvaliteten. Ni som har exporterat ut det på JPEG-bilder tidigare, ni vet precis vad jag pratar om. Det är den kvalitetsmängden som vi använder när vi ska få ut den här bilden. Smoothing gör att du kan avfula all sån här pixelering om du väljer den här smoothing. Genom att klicka på testknappen så kan vi då se vad kommer de här inställningarna att ge för resultat när vi är klara. Om vi ser på bilden här också så ser vi att den är lite pixlig. Vi kan göra det ännu tydligare. Vi drar ner till 14% kvalitet och ser då exakt hur bilden kommer att se ut i den färdiga bilden. Det här var ju inte direkt snyggt, men å andra sidan så minskade vi ner bildstorleken från 281 kilobyte till 7,9 kilobyte. Storleken är alltså bara 2% av vad den var. Ju mer vi drar upp bildkvaliteten, desto mer kommer vi att förlora så att säga. Här till exempel med en kvalitetsmängd på 70% så har vi då en fil som är 18,8 kilobyte. Men det där är en avvägning man får göra. Vilken kvalitetsmängd behöver jag på en bild för att den ska bli så snygg så att den som den liksom behöver att vara? I det här fallet så tycker jag att med en kompressionsgrad på 60% så får vi en bild som är 16 kilobyte, och den kvalitetsmängden tycker jag verkar fungera bra. Den är tillräckligt snygg där. Genom att klicka i knappen Allow Smoothing så kan jag göra resultatet ändå lite bättre när jag håller på att skala om bilder, kanske framförallt när jag roterar bilder. Jag kan få reda på lite information om en bild som sagt genom att klicka på någonting i mitt library och sedan trycka på Properties-knappen. Vi tar och sparar den här FLA-filen. Kommando S, vi sparar den på skrivbordet som djurbilder, eller kan väl ta djungel kallar vi den. För att få den här lite djunglig så skulle vi kunna dra in lite saker på scenen också. Jag hade en bakgrundsbild. Som vi ser här borta så är min scen 800x500 pixlar stor. Om vi tar den här bilden som jag hade tänkt använda som bakgrundsbild och tar fram lite properties på den, så ser vi att bilden är, hör och häpna, 800x500 pixlar stor. Det här var inte ett sammanträffande. Flash är bra på många saker, men Flash är inte fantastiskt bra på att skala om JPEG-bilder. Inte andra typer av fotografiska bilder heller för den delen. På sådana saker är exempelvis programmet Photoshop betydligt bättre. Ni förstår ju det att en pixelbild är ju uppbyggd av ett rutnät där en pixel kanske är grön och pixeln bredvid den lite ljusare grön och pixeln bredvid den är jätteljusgrön, nästan vit och så vidare. Om vi har en pixelbild som är 100 pixlar bred och vi vill skala upp den här bilden så att den ska bli 200 pixlar bred. Från originalbilden så finns ju bara varannan pixel kvar, va? Det som då händer när vi skalar upp bilden är att programvaran får gissa sig till vilken färg pixeln ska ha som ligger mitt emellan de två pixlarna som vi faktiskt vet vad de har för färger.
olika program är olika bra på att gissa det här. Photoshop är till exempel väldigt bra på att gissa det här. Jag rekommenderar å det varmaste att när ni ska använda bitmap-grafik i, eller när ni ska använda någonting överhuvudtaget förresten i Flash, se då till att ta ett annat program bredvid, till exempel Photoshop, där ni tar och skalar om bilder och ger bilden ungefär den storleken den ska ha. Om ni ska använda ljud i era presentationer eller i era publikationer, ta och använd en separat ljudhanterare för att få till ljudet som ni vill ha det. Och när det är ganska färdigt, då lägger ni in det som en asset i Flash. Låt inte Flash ta hand om konvertering av bildformat och sånt där, för den är inte fantastiskt bra på det. Jag drar in från mitt library en bakgrundsbild. Jag vill att den här bakgrundsbilden ska täcka hela min bakgrund. Det vill säga, jag vill att x-koordinaten för den ska vara 0 och y-koordinaten för den ska vara 0. Om vi tar och zoomar ut lite grann med kommando 1. 0 ska du vara där uppe, kära vän. Kommando 1 zoomar ut lite grann och vi ser att vi har täckt hela den här ytan med en bild. Jag kan nu dra in mina djur på den här scenen och se hur det ser ut. Jag tycker att lejonet och Pluto ska byta plats så att de tittar någorlunda åt samma håll. Bilderna är lika stora. Jag har i ett annat program, nämligen Photoshop, har jag då skalat om de här bilderna så att det blev rätt storlek på dem, eller någorlunda rätt storlek i alla fall. Vi tar och sparar det där dokumentet och skapar oss ett nytt dokument. File new. Jag skapar med ett nytt ActionScript 3-fil. Som ni såg här så hade vi ju, om vi backar tillbaka till den här djungelfilen, så har vi ett library innehållande saker. När jag skapar mig en ny ActionScript-fil har vi naturligtvis ett tomt library. Det behöver inte faktiskt vara på det sättet. Jag kan här uppe välja vilket library jag vill plocka saker ur. Jag kan till exempel i den här nya tomma filen dra in saker som finns i något annat library. Så jag kan dra in Pluto trots att Pluto ligger i ett annat bibliotek. Så vilket bibliotek jag använder mig av bestäms faktiskt av vilken jag har valt här. Om vi väljer tillbaka till den här Untitled så ser vi att vi nu har en sak i vårt library, nämligen bilden på Pluto. Och den bilden kom ju ifrån den andra filen som vi hade här, nämligen djungel.fla. Jag kan på det sättet, genom att ha olika filer öppna, välja saker som ligger i olika filers library. Ska nu kika på en annan grej också. Min djungelfil tar jag och stänger. Och jag tar dessutom bort libraryt som för övrigt finns kvar, även om jag har stängt den tidigare. Efter ett tag när ni jobbar så kommer ni antagligen att märka att ni skapar er en massa olika assets som ni vill använda i flera olika projekt. På det sättet så har vi då kommit fram till hur vi kan göra för att skapa oss ett library. Och det här libraryt kan vi ge tillgång till alla nya Flash-dokument som vi skapar oss. Vi gör på det här sättet. Vi tar och går till File, Import. Där väljer vi Open External Library. Det finns även ett kortkommando som är Shift-kommando O. Här väljer jag nu min djungel.fla-fil. Det var ju den filen som vi skapade alldeles tidigare. Jag får upp den här. Det här libraryt tillhör ett annat programs FLA-fil, men jag har nu flera stycken olika saker som jag kan använda mig av den här. Om jag inte vill att den här ska ligga och flyta rakt upp och ner, skulle jag kunna dra den till min ruta här borta och skapa mig libraryt som jag har i mitt program, eller libraryt som finns ifrån en annan fil.
Tänk er själva att ni har jobbat med Flash i något halvår eller något år eller sådär, och under den tiden så har ni skapat er massvis med assets, och de här assetsen är väldigt bra att ha. Ta då och lägg alla assets som ni behöver ofta i en FLA-fil och spara den. Så kan ni då i alla andra dokument som ni behöver öppna ett externt library. Det var alltså File, Import, Open External Library. Och vips har ni allihopa där.